Men man ser vilken enorm skillnad det är när det inte är censurerat i någon form, utan att det får vara fritt på nätet. Naturligtvis så ställer det här ju också, kommer ju att ställa krav världen över på att vi inte längre ska behöva se censur, kryptering eller på något sätt att man hindrar människor från att finnas på nätet.